När jag fyllde 14 år, 95, så önskade jag mig ett stativ att ha till videokameran. Ett stativ som jag fortfarande använder. Jag önskade mig även svart målarfärg för att kunna måla riktiga rymdbakgrunder på kartong i fortsättningen. Istället för den lila färgen som Per hade använt. Det första jag använde det till var en trailer till ett rymdlego-projekt. Och den trailern gjorde jag själv. Det är också möjligt att jag önskade mig blå färg att använda till andra animationsprojekt. För jag gjorde en blå bakgrund vid den här perioden också. Sedan fick jag en bok om att videofilma som mina föräldrar nog tänkte kunde vara av intresse. Och jag fick några idéer ifrån den. Till exempel att köpa färgade glödlampor att använda till scenstämning, effekter och liknande. Jag minns att jag hade en röd glödlampa. Den science fiction-filmen vi gjorde hösten 94 hade väldigt lite egna specialeffekter eller modeller. Istället la vi in specialeffekter och rymdscener från Stjärnornas krig, V, Star Trek och Red Dwarf som gick på tv den hösten. Men nu vill jag göra egna specialeffekter och modellscener. Så jag började bygga rymdskepp och liknande i kartong och sparade nyårsraketer och smällare att använda till explosioner och effekter. Vi hade redan provat det här när vi gjorde en flygplanskrasch med ett modellflygplan i skräckfilmen Oval på jullovet. Och vi filmade själva kraschen i mitt rum, men explosionen i källaren. Dock trodde min mamma och Helena att det hela tiden var i mitt rum. Så de blev chockade och tyckte inte vi var kloka. Så jag var tvungen att förklara hur vi gjorde så mamma inte skulle bli arg. Men det här hade jag faktiskt glömt, tills Helena nämnde det nyligen. Helena var förlovad med Håkan. Och om hon var med när jag visade den filmen så måste vi träffat henne i slutet av 94 eller början av 95. Hon överraskade alla en dag när vi besökte Villa Solkullen. Det är enda jag minns av första gången vi träffade henne. Vi hade inte träffat henne innan hon och Håkan var förlovade. Hon var från Värmland och de studerade teologi båda två. Katrin hade också en kille det här året som var från Hönö som hette Anders Bertramsson. Men ingen gillade honom riktigt. Jag träffade honom inte så mycket, men tydligen var han en pratkvarn som tjötade och pratade om saker utan att lyssna på andra. När döden inte är vad den ser ut att vara. Och blir det här fallet Agent Mulder? Arkiv X på torsdag 10:09 i TV4. Arkiv X hade som sagt börjat på hösten 94. Så vi började låna idéer från den tv-serien väldigt mycket 95. Vad har hänt, polischefen? Ett fyllo körde över den här arbetaren. Det trodde jag aldrig om brevbäraren. Följ med in till kontoret så ska du få träffa din nya kompanjon. Nu, agent Lego Scully, ska du få möta agent Lego Mulder. Kom ut, Mulder! God dag, mitt namn är Mulder. Lego Mulder, agent Lego Mulder. Oj, här har du visst hänt något övernaturligt. Det var bara brevbäraren som körde över en arbetare. Det första jag och Per gjorde var Lego Arkiv X. Både avsnitt och trailers. Det var när vi gjorde Lego Arkiv X som vi lärde oss använda mikroskärpan, eller vad den kallades. Så vi fick bra skärpa på närbilder av leksaker. Vad var det? Vad kan det röra sig om, polismästaren? Ett mord? Jag har aldrig sett något liknande förr. Men brevbäraren är i alla fall oskyldig. Han satt inne i arresten hela tiden. Vem kan det då vara? Vad tror du det rör sig om? Det är nog på kroken. Riktig baddare verkar det som. Vad hände? Jag måste larma kustbevakningen. Vad är det som händer? Fort, Skalle, det är en sak du måste se. Då, Mulder. Vad är det?
Det är båten som utan förklaring sjönk för 5 månader sedan. Det verkar som hela förarhytten är borta. Hur kan det komma sig? Hej, vad ska ni igen? Vi ska ut till olycksplatsen och kolla lite. Det kan finnas några spår av det som hände. Det var inte här som olyckan hände. Det fräter. Åh, det är för något. Det fräter. Åh nej, skadrisk. Ett mycket märkligt mord har begåtts i husets intill. Jaha, jag tror jag ska gå in och kolla. Vad är det som har hänt där egentligen? Men det är väl ett speciellt mord. Hej, här har du mig. Hur kan du komma hit så himla fort? Du skulle komma imorgon. Jag tog ett snabbare plan. Aha. Jag är hemmastad på övervåningen. Ja, det ska jag. Slem! Vem är min syster egentligen? Skallig! Som hon har kommit på min lilla hemlighet, men det hindrar inte mig. Tror jag nog att jag ska ta lite grann och hämta stark och god whisky. Kommer ut något i spisen? Det har inget ansikte, det har inget ansikte på det. Anders är kvar där inne. Nej, inte Anders. Nej. Sedan gjorde vi en parodi som hette Arkiv Q. Fallen ni trodde var lösta. Så var beredd på mycket referenser till Arkiv X i kommande filmklipp. Ser du sammanbandet? Nej. Jo, de började med det första huset längst ner på gatan och gick sedan längst upp till det här huset. Då kan man lätt räkna ut vilket som är nästa hus. Kom! Jag såg ett oidentifierat flygande föremål. Vi gjorde även en recension till ett påhittat Arkiv X-spel som vi målade i Mario Paint på Super Nintendo. Arkiv X? Som är ett direktimportspel från Japan. Det här måste vara inledningen till första uppdraget, eller vad säger du? Ja, du är bortförd eller något. Aha. Nu ska vi se hur första banan ser ut. Vad bra det här spelet var. Jag tror inte det skulle vara så här bra. Jag har gärna gått runt och letat efter hon UFO-tjejen. Ska vi se, jag går får se nu. Ja, du kan verkligen spela det. Ja, jag vet. Nej, nu testar vi en annan bana tycker jag. Mario Paint hade jag glömt att vi lånade av någon. Där jag information hos Scully. Alltså, var det jag skulle träffa kontaktmannen? Nej, det fattar jag vad jag har gjort för fel. Mulder letar efter militärens UFO.
Jag spelar väl ganska skickligt, va? Ja. Det är jag som spelar. Det är jag Det är som därför det spelar. går så bra. Eugene Tooms. Nu ska vi se om du kan klara den. Du besegrade Eugene Tooms. Han sprängs i en häftig supernova. Grafiken imponerar i det här spelet. Det står nog vilket uppdrag det är. Vad är det för en figur? Det är himla bra effekt när han springer. Ja. Det är väldigt bra effekt. Ja, det är bra. Mycket humor också. Men det är ganska dåligt att han måste gå baklänges. Han vänder liksom inte hölta. Arkiv X är väldigt starkt kopplad till min tonårsperiod. Särskilt de första 4 säsongerna. För efter det började jag tappa intresse för serien. Men varje gång jag ser säsong 1 kommer jag ihåg minnen från 7:an i högstadiet. När jag ser säsong 2 så kommer jag ihåg minnen från 8:an. När jag ser säsong 3 kommer jag ihåg minnen från 9:an. Och när jag ser säsong 4 så kommer jag ihåg minnen från första året i gymnasiet. För det var ofta så under högstadiet att vi pratade om Arkiv X i skolan och på fritiden. Jag skulle nog säga att den första säsongen är lite speciell. Även om den idag känns mer lågbudget än de senare säsongerna. Arkiv X har en speciell atmosfär på grund av att varje avsnitt har mycket stämningsfylld bakgrundsmusik. Mer bakgrundsmusik än de flesta andra tv-serier har. Den har en ovanlig blandning av vardaglig världslighet med 2 kollegor på FBI som löser ouppklarade fall. Och samtidigt en eterisk stämning med övernaturliga, läskiga och världsfrämmande inslag. Arkiv X var eskapistisk som all annan underhållning, men inte för eskapistisk. Den hade också mycket kreativitet, där varje avsnitt var nästan som en egen liten film med en ny idé. Det var en perfekt serie för mig i den åldern. Jag var väldigt intresserad i science fiction och rymden vid den här perioden. Jag minns att när jag cyklade hem från skolan i vintermörkret så började jag lägga märke till stjärnorna och djupet i stjärnhimlen mer. Det var en särskild stämning. När de sista avsnitten av Red Dwarf gick på tv den januari så minns jag att jag köpte godis i affären på hemvägen innan jag kollade på det. Och då var det mörkt ute. Den serien började runt 5 på eftermiddagen och gick 2 gånger i veckan. Arkiv X gick på torsdagskvällar klockan 9 efter såpoperan 3 kronor. Väljer man en bankrånare till kassör så får man väl för fan skylla sig själv. På tal om vintermörker så var jag också på Vrångö några gånger. Och jag minns att det var en ödslig mörk väg vid skog som vi inte vågade gå hela vägen igenom. För det fanns inga gatlampor. Den ledde till kyrkogården. Men en gång gick vi hela vägen. Och när man kom till kyrkogården var det rätt mysigt. För det var helt öppet utan några träd. Och man kunde se vattnet. Och dessutom hade någon tänt ett ljus vid en av gravarna. En sak som Vrångöborna gjorde ibland var att släcka gatlamporna. Genom att lysa på en grej som kände av om det var mörkt eller ljust ute. Och genom att lysa på den trodde den att det var ljust. Och släckte lamporna en stund. Jag vet inte om man kunde göra så på Donsö. För jag minns inte att jag såg den typen av utlösare på Donsö. Sedan var jag även med på Vrångö en gång och var fader Fora när de gjorde Fångarna i kyrkan. Som skulle likna Fångarna på fortet som gick på tv. Vi var i kyrkan på Vrångö. Och jag använde mig av gåtor som Håkan Obbel hade ställt till oss i 6:an. Under hans sista lektion innan sommarlovet. Och han läste gåtor ur någon bok. Och jag minns att jag skrev ner ungefär 5 av dem. Så jag använde de gåtorna och ingen kunde svaren. Så alla som kom till mig åkte fast. Den första hette Andreas Olsson och var 4 år äldre. Jag minns att han var så sur på mig, även långt efter, för att han åkte fast direkt. Sedan var det 2 andra Vrångöbor jag minns lite grann. Jonas storebror Ingmar och en kille som hette Samuel Johansson som var med när vi spelade tärningsrollspel med Stjärnornas krig-tema. Och jag tror det var Samuel Johansson som var spelledaren. Han och Ingmar var 2 år äldre. Rollspel, även levande rollspel, var en Vrångö-grej. Jag minns inte att det spelades rollspel på Donsö
eller någon annan ö. Men det blev någon konflikt mellan Jonas Nilsson och Erik Sjöberg här. Så när jag kom till Vrånge en eftermiddag och bara möttes av Jonas Nilsson så undrade jag vad som hade hänt. Och tydligen vägrade Erik spela rollspel för att han var med i Livets Ord. Jag visste inte vad Livets Ord var. Och Jonas sa att det var en församling Erik var med i där de stampade på mynt innan de använde dem. Jag hade ingen aning om att han var så religiös och vidskeplig på det sättet. Det hade inte märkts innan och det fanns liksom ingen Livets Ordkyrka ute på öarna. Så Erik var aldrig med när vi spelade rollspel. Och jag minns inte att Lars var med mycket heller. Jag vet inte varför Lars var på Eriks sida den gången när det var någon konflikt mellan dem. Eller om alla tre var sura på varandra. Så det var oftare så att jag umgicks med Jonas. Ibland bara med Jonas när jag var på Vrånge. Vi kollade på film ibland. Jag minns att första gången jag såg Hajen och Rovdjuret var med Jonas Nilsson. Det dyker upp en del referenser till Rovdjuret här. Till exempel musiktemat man hörde i början av Oval. Och en Rovdjuret-hjälm jag gjorde i kartong. Just det, Joels klasskompis Erik Molander fick spela där. Vårt skådespeleri kanske framstår som dåligt, men det är ju ungefär standard för svenska filmer. Håll dig kvar! Ja, det finns inte så mycket annat att syssla med här. Den rymdmodellen baserade jag på en fiendeboss i Starwing. Även om jag fortfarande mest gjorde filmer med Per så var jag intresserad av att variera mig och göra filmer med mina andra kompisar också. Det var musiken. Rasp, kom hit med frukost. Varsågod. Va? Vad är det Det var för törra limper? Det var det enda varikoriska frihet. Amen. Det är någon på kanal 4. Vem är det? Detta är chefen. Ni är väldigt sena. Lägg på ett kol. Vi har motorkrångel. Ja, vi ska lägga på ett kort. Men det var inte lätt att göra filmer med andra, för de hade inte samma erfarenhet eller vana som jag och Per hade utvecklat. Så med Samuel blev det fortfarande mest Kurtan och Arne-grejer. Vasa murken. Fast vi försökte hitta på 2 egna karaktärer som vi kallade för Knut och Knase. Men Samuel sa fel ibland och kallade mig fortfarande för Arne på film. Ska inte du följa med och besöka våra nya grannar? Nej, jag kommer säkert få träffa dem någon gång ändå. Undrar att han skulle. Knut! Våra grannar är på gamla tanter! Nej. Är det här verkligen nödvändigt, Knut? Nu kommer Kase. Ja, vi har träffat Knut. Ja, vi har ingen tv själva så vi kommer att komma till er och se på tv varenda vardag. Jag hade också mitt sista födelsedagskalas med kompisar den här våren. Och det var bara Vrångepojkarna och Samuel som jag bjöd in. Så vi slutade med barnkalas här. Och på det kalaset så hade vi planerat att göra en kortfilm.
Men den blev inte klar. Det är hundskit. Men är du säker på att det är hundskit? Det kan ju vara vad som helst. Smaka på den. Det kommer någon. Har du hämtat chefen? Jag var inne på toaletten. En bomb? Ja, In på toaletten? nej, toaletten. Vi går in och desarmerar den. Ja, också det. Bomber var alltid specialitet. De röda är livsfarliga och de blåa är ofarliga. Vilken fruktansvärt avancerad bomb, den känner jag inte till. Var sitter klockan? Var sitter sladdarna? Men... Ut! Bort ut! Era idioter ska anställa FBI istället. Jag har en massa sådana här testfilmer och början på kortfilmer som aldrig blev klara. Ni ska få ett enkelt jobb, ni ska köpa varor till min fest ikväll. Samuel ville mest filma saker som vi sedan kunde ta i slow motion. Till exempel att krascha Lego-saker. Eller när vi åker pulka. Det var bra! Filma oss! Hej! Samuel hade fortfarande inget tålamod och kunde vara självisk. Vilket jag försökte rekonstruera med text. Joel och Anders Bergman var med också. Ja, roligt. Filma oss! Hej! Filma oss! Okej. Är du med? Saker som jag störde mig på hos mina kompisar då brukar även de störa sig på sig själva när de sett de här filmerna flera år senare.
Att ha fångat saker på film ger en bild av saker folk sällan minns. Folk är inte medvetna om hur de framstår förrän de ser sig själva på film. Jag minns till exempel inte att jag var så full av liv och energi som jag är här. Man ser både Anna Bergmans och Cecilias hus i bakgrunden när vi åker pulka där. Den backen har också förändrats mycket. De har byggt ett hus nedanför med en mur, så det går inte att åka pulka där längre. I alla fall tror jag inte att det är några barn som åker pulka där längre. Vissa saker jag och Per gjorde kunde vara rätt kassa med. Nunnan Gustafa och påven i Rom var inte bättre än Kurtan och Arne. Vi hade lagt röd saft i de papperstärningarna som skulle föreställa blod som forsar ut när vi klämde dem. Vi gjorde även dolda kameran där jag och Per smygfilmade Joel och hans kompisar. Dolda kameran med Lars-Åke Bert. Men så tänkte jag med göra. Åh, vad du Per vill också göra helt hysteriskt med Edina och Patsy, tror jag de hette. För Per kollade på den serien. Sätt mina pops! Nej, rör inte mina popspex! Sätt mina popspex! Nej! Sluta bara! Det var alltid så att folk ville imitera saker de såg på tv. Samuel gick runt hela tiden och sa FBI. Efter att en indian sa det i ett Arkivex-avsnitt som gick då. Go home, FBI. Nunnan och påven var visserligen mer originella. Men det mesta vi gjorde reflekterar vad vi såg på tv och liknande under den perioden. Även tv-reklam som för Whiskas kattmat och Kellogg's Cornflakes som gick på TV4 då. En portion oxkött, en portion forell. Perfekt tycker Nisse, både morgon och kväll. En portion räkor, en portion godare tycker Måns, det kan inte få oss. Nya Whiskas lilla fina. Lätt att servera och lätt att variera. En utsökt måltid, precis lagom för en liten katt. Whiskas, om katten själv får välja. Man kan se hur Per inte kan hålla sig för skratt när jag klappar honom som en katt. Wow, en liter av Kellogg's. Grandflakes är vuxna. Nya Grandflakes frukostmedel krispiga med massor av fibrer, nyttiga, mättande och härlig smak. Kellogg's Grandflakes. Just det, jag minns att jag fick skitont när Per sparkade till mig i magen där. Han hade sån jävla kraft i de långa benen. Ja, för vuxna. Vi hade inte alls kommit överens om att han skulle börja sparka. Han skulle hugga mig med en låtsaskniv typ. Det var lite riskfyllt att göra filmer, för vi kunde leva oss in så mycket att vi faktiskt slog varandra. Jag minns att Per klagade på att jag slog honom hårt i huvudet med ett plastsvärd vid ett senare tillfälle. Men det förtjänar han. För jag har gått igenom så mycket med den här jäveln alltså. Som jag sa i förra delen så kunde han sparka till mig även utanför kameran. Jag och Per gjorde dock 2 ganska bra animerade filmer det här året. Ett med rymdlego och ett med Dino Riders. Det är förmodligen de filmerna jag är mest nöjd med av allt vi gjorde från den här perioden. Och kulmineringen av vår erfarenhet med animation. Den första var Rymdlego Galactica som vi gjorde på våren. Jag minns att jag hade kollat i gamla Rymdlego-broschyrer för att kunna göra liknande rymdbakgrunder till den här filmen. Jag fick med mig en av drakarnas robotar. Den kan innehålla viktig
Information. Jag har rättat nöt! Vad mycket uran! Det är säkert värt flera tusen. Vad har ni emot oss? Vi är bara ett gäng lyckosökare. Ni har flytt från Futuron. För det bestraffas man med livstidsstraffarbete. Han flyr! Låt honom löpa, han kommer ändå inte så långt. Nu ska vi ta er till denna arbetsplats. Där ni ska tillbringa resten av era miserabla liv. De nya slavarna ligger lite efter i tidsplanen. Men vi ska nog bli klara i tiden då. Jag hoppas så. För den här fästningen är nämligen tillämpad Blacktron. Blacktron? Vi ska skynda oss, vi ska verkligen skynda oss. Remi, det är alltså hit de har förts. Jag måste rädda dem. Någonting att rapportera? Nej, chefen. Jo, chefen! Ett fientligt skepp närmar sig med hög hastighet. Gör alla kanoner stridsberedda. Jag går ut och kollar vraket. Jag tar en dragg. Åh nej! Radarn visade fel. Jag har skjutit ner ett av våra egna skepp. M-tron har otur. Först en mördarrobot. Sedan skjuter de ner ett av sina egna skepp. Tur för er att ni höll tidsplanen. Blacktron kommer nämligen hit när som helst. Om cirka 20 minuter passerar ett tåg förbi det här området. Då ska vi ha räddat Remi och hans vänner. Hoppat ombord på tåget som ska till Futuron. Ers höghet Blacktron. Ni får äran att inviga det nya fortet. Rappa på, vi är för att rädda er. Ja, välsigna detta fort, så det aldrig må förstöras eller... Just det. Senap och ketchup kallar vi de två legogubbarna som blev skjutna där. Skynda dig! Frys! Om ni rör er, dör er kompis! 1, 2, 3, hoppa! Vi är räddade.
Just det, som i Speed. Ditt uppdrag är att hitta drakarnas svaga punkt. Kom inte tillbaka förrän du har fått information. Lycka till. De som flydde härifrån nyss. Vilka var de? Nej, det var bara ett par usla slavar. De kan ha varit Entron-spionen. Jag vill ha en bra trupp som kan gå dit och leta efter dem och frysa dem. Jag tar det, sir. Nu måste jag ta med vapnen. Drakarna har förbjudit vapen i Futteron. Så det är jag. Nu har vi gjort av oss med vapnen. Vi går in på Club Galactica. Beställa, ni vill vad? Ja, en ultrastark öl skulle smaka fint. Rastafett säger: ge mig en trippelspecial à la Galactica. God varsel. Vi sticker därifrån innan något oväntat inträffar. Rastafett säger: stopp ett tag. Ni vet visst inte vem jag är. Hjälp mamma, hjälp! Nu har jag det. Bra idé att dela på oss. Jag går åt andra hållet. Fort, vi måste upp på taken. Vi gömmer oss här borta. Nu är ni fast. Bra, håll kvar den där tills vi kommer upp. Hjälp mig. Jag orkar inte längre. Ta det här meddelandet. Ge det till Entron. Försvara det med era liv. Om det här är ett skämt så är det inte lyckat. Stopp, kasta! Är du inte klok? Det är säkert jättevärdefullt. Har ni sett en Entron springa förbi här någonstans? Ja, han stack åt det hållet. Entron, vilka är det? Jag vet inte, men jag har hört talas om att det ska vara en gömd flotta som bekämpar drakarna i smyg. Först måste vi få tag på ett rymdskepp och flyga härifrån, för Entron lär ju inte finnas på den här planeten. Det här skeppet blir perfekt. Så där, hallå, vad gör ni? Ta till min fargård, nej! Åk! Håll utkik efter Entron. Det är Entron. Det var de som tog min fargård. Skjut ner dem bara. Är alla oskadda? Oskadda efter den kraschen. Vi måste hitta Entron innan solen kommer fram. Om vi inte hinner i tid kommer vi att stekas levande. Jag orkar inte längre. Kom igen nu snälla, du klarar det. Nej, jag klarar inte längre. Nej, du kan inte dö. Det var du som räddade våra liv. Du kan inte dö, du kan inte. Vad är det jag ser? Det är bäst att ta med dem till Chinatown. Tyvärr gjorde vi aldrig klart filmen, för Per blev sur när jag kritiserade hans Chinatown-planet. Jag tyckte inte att det han byggt passade in i den övriga rymdlegoatmosfären i filmen.
Och han kände väl att han hade lagt ner en massa jobb på det. Dino Riders-filmen gjorde vi senare, mot slutet av sommaren. Och den blev vi faktiskt klara med. Jag tror att jag kan visa den i sin helhet på YouTube. Hade den kvar på originalband också. Fyrverkerier. Det här var väl påsk då. Mamma jobbade på posten på Vrångö vid den här perioden. Så jag pryade där den våren. Verkar som vi var tvungna att prya någonstans varje vårtermin. Förutom i 9:an. Då pryade vi direkt på höstterminen. På vårterminen i 4:an pryade jag med mamma på posten på Donsö. På vårterminen i 5:an pryade jag med farfar på Styrsöbolaget. På vårterminen i 6:an pryade jag med pappa på fiskebåten. Och den här våren pryade jag igen med mamma på posten. Fast på Vrångö. Och i skolan den våren minns jag att jag gjorde en poncho och en fällshatt i syslöjden. Jag hade som sagt valt syslöjd, för i syslöjden kunde jag göra kläder och rekvisita att ha till filmer. Men det gick bara 2 killar i syslöjden under hela högstadiet. Jag och Jonas Gustafsson av alla personer. Han gick i syslöjden för han hade hamnat i något bråk med träslöjdläraren, så han vägrade gå träslöjd. Resten var tjejer. Men som sagt, jag minns inte exakt varför jag gjorde just en poncho och en fess. Jag fick aldrig riktigt använt någon av dem. Hatten blev dessutom för liten att jag knappt kan få på den nu. Jag minns att jag sett den typen av hatt i Ren och Stimpy och kanske i Aladdin. Jag minns inte vilka av tjejerna som gick syslöjden, förutom Cindy och Abbe. Tekniskt sett minns jag inte Abbe i syslöjden, men hon sa några år efteråt att hon var imponerad att jag sydde en kavaj i syslöjden, vilket jag gjorde i slutet av 9:an. Så då måste hon gå till syslöjden. Abbe var mest vän med Sofie Johannesson om jag minns rätt. Sofie Johannesson hade en ganska otydlig och pipig röst, så det var svårt att höra vad hon sa. Vi blev informerade om hur vi skulle hantera ett eventuellt epilepsianfall om hon fick ett. Men vad jag minns hade hon aldrig något epilepsianfall i skolan. Sofie Adolfsson var lite sportig av sig. Hon kan ha gått träslöjd. Hon kunde rita bra också och gillade Walt Disney-grejer. Det var en ovanlig kombination tyckte jag. Både sportig och bra på att rita. För varken jag eller Per var sportiga eller gillade idrott. Och Per var den enda andra personen förutom Sofie jag kände som var bra på att rita. Men min pappa var tydligen bra på att rita Kalle Anka när han var liten, enligt farmor och farfar. Och han var även fysiskt aktiv och sportig. Så jag funderade på om hon kunde vara en liknande typ som min pappa. Jag minns att jag kallade Alexandra för himla Styrsöbo eller något. En gång när skolan var slut. Och hon svarade: Styrsöbo, vilken förolämpning. Jag är Asprebo. Jag hade inte riktigt någon koll på vilka som var Asprebor eller Brännebor. För mig var alla de nya Styrsöbor. Jag undrar vad hon sysslade med på fritiden. Jag blir lite nyfiken så här i efterhand och undrar vilka var de här människorna. Jag minns att hon sa: Andreas, du är jävligt flummig en morgon. Hon skrek ganska roligt när Vrångekillarna piskade på hennes bröst. Eller på hennes vingummin som hon sa. Och sedan var det Cindy som var den påstridiga och extroverta tjejen. Hon gick fram till mig i korridoren en gång och skällde på mig för att jag inte kammade mittbena som alla andra killar. Jag blir galen på dig, sa hon typ. Jag minns hur hon satte blicken i mig och gick rakt mot mig. Jag tänkte, vad vill hon mig? Hon var också överdrivet intresserad i pojkarnas könsorgan. Titti höll också på med sexskämt, men var inte lika extrem. Vilket får mig att minnas någon kemilektion. Jag kunde lätt bli lite otålig av mig och därmed klanta mig. Jag minns att Jonas Nilsson ville inte låta mig pilla på någonting i kemin. Av rädsla att jag skulle klanta till det igen under en uppgift. Jag minns även en gång när jag hade målat en blåtira med pastellfärg under en filminspelning hemma. Och nästa dag i skolan så syntes den fortfarande i ansiktet, för jag hade nog inte helt fått bort den. Men jag visste inte att den syntes förrän folk började snacka om det.
Jag undrar vad de trodde att det var. Jag vet att folk tyckte jag var en aning borta, flummig och ett UFO. Det förekom ingen mobbning vad jag såg. Men en gång hängde styrselkillarna upp mig på en klädeskrok som ett klädesplagg. Men de tyckte jag var rolig av någon anledning. Jag minns också att när Vrångeborna behövde vänta på båten till Vrånge så brukade de följa med mig hem efter skolan och spela Super Mario Kart. Eftersom båda mina föräldrar jobbade så kom ibland Inga-Lisa eller Georg upp till oss på morgonen för att göra frukost, väcka oss och skicka mig och Joel till skolan. Och jag minns en gång när det var Georg som väckte oss. Jag åt väl flingor på morgonen då. Och han gav mig en sked där han omedvetet måste ha kletat av sig något. Han hade alltså varit kletig på tummen och sedan greppat tag om skeden jag skulle äta med i den enda man äter med när han gav mig den. Och som barn visste jag inte att vuxna kunde vara så oförsiktiga och orena liksom. Så jag bara tog skeden och började äta. Men när jag kände kletet mot läpparna så tänkte jag, vad är det här? Så efter det blev jag fixerad vid att alltid dubbelkolla att det jag äter ur är rent. Och helst hämta bestick och glas själv. För jag har även märkt att när mamma tar fram eller flyttar glas så sätter hon fingrarna precis på kanten som man sätter läpparna emot när man dricker. Så jävla irriterande. Joel på väg upp till dammen på Valeberget för att fånga vattensalamandrar. Per Anders hus syns i bakgrunden. Nu har jag fångat så här många, 1, 2, 3. Jag minns att jag tog med vuxna grodor eller grodyngel från Rävholmen och la i den dammen. Och sedan började det dyka upp grodor där också. Nu är dock den dammen helt igenvuxen av mossa och vass, så är det ingen som fångar ödlor där längre. Urban var där också. Det har varit klubbor på dem. Sådana där parasoll. Sådana här parasoll, jag har ett parasoll kvar. Är han goda då? Ja. Nej, han gick fel. Kämpa. Nej, nej, nej. Han går på fel. Nej, låt han hoppa i. Jag får 10. Sätter han på. Nej. Tråkiga var nu. Men han ska gå på kanten nu va? The Amazing Labyrinth. Där! Han närmar sig. Woo! Nej! Nej! Han gick inte ut! Ta ett lilla Lasse då. Oj. En lilla Lasse är mer orange. Ja. Jag tror att det är hennes hem. Jag har kommit upp. Ja, här är jag Ove. Herregud, idag ska vi besöka Ove och i hans dårhus. Det är Magnus som har klätt ut sig. Ja, då tror vi sitter sig allt. Ja, det är jobbigt. Vad ska jag... Robert från David Patrikssons klass. Du stannar här med en intervju. Oj. Nu ska vi tänkte se, vi har en liten överraskning med oss här till dig. Din gamla student, arabloken. Hallå! Hej! Har du sett några tyskar? Ja, flera stycken. Här är en! Här! Jag är lite lugnt, du ska fatta. Ja, vi träffades på Dorsö. Hur gick det till? Va? Oj! Vad sa du? Hur det gick till? Ja, jag ska leda en tysk reporter, men så kom han iväg. Jag är tysk. Ja, Mikko Ratti. Ja, min väst. Vi ska väl leka var är tyskarna? Ja, akta! Kolla! Ja, Jan-Åke han hade problem redan som i unga dagar.
Här ser jag vissa problem av psykopat. Jag undrar om det här var på en söndag efter söndagsskolan. Det var den här våren vi slutade söndagsskolan. Vi var längst fram under tågningen, men vi har inga foton på det. Jag minns att det var skönt att få slippa söndagsskolan. Även om söndagsskolan bara var en timme mellan 10 och 11 på förmiddagen. Och vi mest satt och lyssnade eller sjöng någonting. Vi hade liksom inga uppgifter eller något sånt. Jag minns nästan ingenting från söndagsskolan. Dock skulle vi börja konfirmation den hösten. Så det var inte slut med att gå till kyrkan. Per och Per-Anders konfirmerades i början på sommaren. Och jag minns att jag blev lite avskräckt när jag såg handpåläggningen. Och hur hela kyrkan satt och såg på dem när de stod där framme. Jag var ganska obekväm med att synas. Och var inte heller särskilt entusiastisk att börja nya saker. Jag hade redan hoppat av scouterna och lejongropen. Så en bit av mig ville även slippa konfirmation. Men eftersom konfirmation var en större grej och bara höll på ett år, så tänkte jag att det får väl gå. Jag var ganska passiv av mig under den här perioden. Passiv i att både låta bli saker om jag inte behövde göra dem, och passiv i att bara följa med strömmen om det verkade svårt att ta sig ur det. Jag har ett minne av att vår familj gav Per en konfirmationspresent. Vilket låter logiskt eftersom jag och Per umgicks ofta och Per var ofta hemma hos oss. Dessutom nämnde Per att han visste vad han skulle ge mig i konfirmationspresent nästa år. Men när jag frågade mamma vad det var vi gav Per, så sa hon att vi inte gav något till Per. Att vi gav en konfirmationspresent till Per-Anders. Så jag vet inte om det är mitt minne som är fel eller om vi gav konfirmationspresenter till båda. Men jag umgicks inte mycket med Per-Anders det här året. Den enda filmen jag har på honom är när jag och Per smygfilmar lite av hans konfirmationskalas under en filminspelning. Så här gör människor när de tror att ingen ser dem. Vad händer nu då? Ja, då fick jag stå tillbaka. Det är ett evighetsspel det här, Bertil. Och nu återgår vi till de regionala sändningarna. Ja, tycker jag med. Jag tror att Per också mestadels konfirmerades av familjetradition. Han var ateist redan då. Han berättade att han brukade öppna fönstret i sitt rum och spela hög Prodigy-musik på söndagar när folk gick förbi till kyrkan. När alla gamla ruttna människor går till kyrkan, som han sa. På tal om musik så började jag också lyssna på The Prodigy och Eurodisco-låtar det här året. Jag lånade den skivan av Per och brukade spela in låtar på kassettband när jag hörde dem spelas på radio. Jag minns att vi ringde in och önskade låtar på en ungdomsradiokanal där man samtidigt kunde hälsa till någon. Per ville göra musikvideor, minns jag. Jag visste inte vad jag skulle göra för typ av musikvideo, men det är typiskt mig att klä ut mig till Shy Guy. Och Joel står bakom kulisserna och rör de dansande stjärnorna. Och så ska jag kolla att han sköter sig. Per försöker stänga av kameran där, för min morsa hade kommit upp på övervåningen och skulle in i deras sovrum.
Jag kan inte ens sångtexten. Det var inte min idé att göra musikvideor, så jag vet inte vad jag sysslar med. Vad jag ville göra den sommaren var en fantasyfilm. Men allt vi gjorde var några testfilmningar. Jag var inspirerad av Disneys Aladdin, Bumbibjörnarna, Indiana Jones-filmerna och lite annat. På de här fotorna ser man hur vi byggt upp en kuliss med facklor som ska föreställa inuti en grotta. Och runt halsen har jag en artefakt gjord i trä som kan öppna en hemlig skatt. Det var inspirerat av Indiana Jones. Och en titel till filmen vi hade var Marijuana Nose. En annan titel vi hade var Orientaliens hemlighet. Där har jag ponchon på mig. Här testfilmar vi när Joel och Per går in i ett hus i en grotta bakom ett vattenfall. Den idén kom nog från Bumbibjörnarna. Pappa och min kusin Erik stod på berget och hällde ner vatten. Jag minns också att jag hade gjort en lerflöjt i skolan som såg ut som en drake jag hade tänkt ha med i filmen. Flöjten skulle åkalla en drake att komma fram. Sedan gjorde jag några testgrejer med Joel som jag kallade för sagostunden och var inspirerat av Aladdin. Hej och välkomna till sagostunden. Aladdin var en riktig liten odåga. Sa den afrikanske trollkarlen. Kan jag hämta lampan, Aladdin? Och Aladdin lydde blint. Men när han kom ut med lampan... Äntligen har jag lampan! Jag förstår varför det inte blev av, för jag hade ganska stora ambitioner med flygande skepp och grejer som hade krävt mycket mer tid än vi hade på en sommar. Här är en scen från en storyboard jag gjorde då. Jag ville bygga upp en snygg fantasivärld i en film och göra en film som är riktigt bra. Jag började ta kameran och filma solnedgångar och annat för att finna bra stämning att använda till film. Jag och Per försökte även bygga en träkoja att använda till fantasyfilmen. Men medan vi höll på så ramlade jag baklänges ner från kojan och landade på ryggen. Som tur var blev jag inte illa skadad, fick bara ont. Men det hade kunnat gå illa. Så vi avbröt och flyttade det vi byggt till ett annat träd som kuliss som vi använde till en annan testfilm. Vi hade klistrat på 2 svarta kanter på kameran som skulle föreställa widescreen. Jag fick inte tag i skatten nu heller. Terrordraken! Nej!
Det var under den här perioden som jag var som mest intresserad i medeltiden, fantasy och sagogenren. Det är rätt vanligt att pojkar är intresserade i riddare och liknande. Och jag läste boken Ivanhoe den våren. Men bortsett från det här året har jag inte varit särskilt intresserad i riddare och fantasy. Jag har aldrig lyckats intressera mig för Sagan om ringen. Och jag klarade inte ens av att se igenom filmerna när de kom i början av 2000-talet. Därför är det ganska intressant att se tillbaka på 95, då jag hade det intresset under en kort period. Jag gjorde till och med ett eget armborst hemma i källaren som funkade, även om den hade dålig kraft och inte sköt långt. Jag tror Ronja Rövardotter gick på tv igen det här året, för jag minns att jag noterade att de hade med armborst i den filmen. Och jag var även med på ett levande rollspel, live som det kallas, ute på Vrångö ödemarker en dag den sommaren. Vrångöborna fortsatte även livet över natten och sov där ute i markerna. Men jag åkte hem. Det var inte riktigt min grej. En annan sak jag var med lite på med Vrångöborna var att åka vattenskidor bakom en båt. Men jag fick det inte att fungera. Kraschade ner i vattnet direkt när jag kom igång och båten tog fart. Jag tror jag bara fick 3 försök. Jag fick inte hålla uppe kön för de andra som ville åka. Erik och Lars var inte med vid dessa tillfällen vad jag minns. Bara Jonas Nilsson och de äldre Vrångökillarna. 95 var fantasyåret och Vrångöåret. Jag började även lyssna lite på Sörns, ett lokalt band från norra skärgården som sjöng på ömål. Deras skiva som hade kommit ut då, På lugnt värn, hade en låt som hette Donsebo. Men Per hatade det bandet. Han verkade hata allt som hade med öarna att göra. Han sa att så fort han började gymnasiet så skulle han bo med sin pappa i stan. Han ville bort från ön. Jag trivdes dock bättre på ön, för jag tyckte stan var ganska grå och ful och med bilar och avgaser. Inte lika naturlig och mysig miljö. Jag gillade även att pappa kunde fiska hummer på hösten. I stan fick de köpa det dyrt. Men Per sa att han inte gillade hummer eller någonting som kom från havet. Jag och Per var inte särskilt lika varandra och hade inte mycket gemensamma intressen. Så jag insåg att vi förmodligen inte skulle kunna fortsätta göra filmprojekt särskilt länge till. Speciellt inte om Per flyttade till stan om ett år. När jag ser tillbaka på det så är det lite av ett mysterium hur vi kunde göra så många projekt ihop när vi hade så lite gemensamt. Men jag minns att vi delvis var medvetna om det. Och att vi tyckte det var bra eller coolt att vi var olika. Men i hemlighet störde vi oss enormt på den andra. Jag visste dock inte till vilken grad han störde sig på mig. Vad jag märkte var att han störde sig på andra. För han brukar ofta prata eller skvallra om andra. Han snackade ofta om folk i hans klass han hatade. Och gjorde narr av Benny och hans familj. Han gjorde även narr av Kristina, någon dunsig tjej i hans klass som sa: det var som i Beverly Hills eller något. Han snackade ofta om Jens Larsson och hur mycket han störde sig på honom när de umgicks. Och även på Jens pappa. Jag minns att Joel kunde sitta och skratta lite åt det Per berättade. Men jag var inte särskilt intresserad och lyssnade inte mycket för jag kände inte de flesta han pratade om. Och jag föredrar att forma min egen åsikt om folk om jag träffar dem. Det enda jag tänkte var varför han ens umgicks med några av de här personerna om de var så jobbiga. Tanken slog mig inte att Per pratade bakom ryggen om alla han umgicks med. Och att när han umgicks med dem så var det mig han pratade illa om. Men jag fick reda på senare att det var precis vad han gjorde. Det jag störde mig på hos Per, så som hans fjollighet och tramsande, var något jag höll för mig själv. Jag snackade aldrig skit om Per till mina övriga kompisar. Jag pratade aldrig om Per överhuvudtaget. Några andra som Per störde sig på var hans småsyskon, Kajsa och Tove. Därför ville Per ha med i en film en scen där vi hänger Tove.
Grippa skurken! Nu ska vi se! Men du är ju inte verklig! En rymdvarelse! Dansa! Just det, Stefan Jakobsson var med som zombie i den här filmen. Har du med dig eldens härskare? Nej, vad gör du? Han löper av mot... Vi måste ta hans voodoo-docka och förstöra den. Det måste ju nog enda sättet för att det ska bli bra. Jag förstör han. Vi provade att göra svartvit film med dålig dubb här också. Vad är det som händer? Vad var det som hände? Var det telefon till mig, sa du? Hej då, här kommer han. Hallå? Ja, spöke? Ja, vi kommer självklart. FBI! FBI. Och så hörde jag mystiska steg och så öppnades dörren av sig själv och mina gosedjur lyftes upp i luften av sig själva. Det är någonting där borta! Vi hade provat att göra allt möjligt här alltså. Från science fiction och animation till drama och äventyr. Snart är nu är vi framme vid Anders skär. Ja, går du ut och kollar då? Om du kan se. Sjöodjuret! En frukt har mognat. Potato. En blandning mellan härlig svensk gödselluktande potatisskal utanpå och fräsch potatisvanilj inuti. Så ljuvlig att du måste uppleva den gång efter gång efter gång efter gång efter gång. Potato från GB Glass. Den reklamen var en parodi på reklamen för glassen Solero. Finax telefonlån Gun Anders. Ja, jag vill låna 50 000. Ja, när kan jag hämta dem? Ja, idag på ditt postkontor. Tycka det nya häftiga spelet när man styr och ser sig själv. Nej! Du sticker av det rakt i magen. Game over, game over. Ta! Jag är krossad. Men då? Nej! Haha, din mor. Nu kommer nästa gubbe. Nu kommer nästa gubbe. Nu kommer nästa gubbe. Och så har jag förstås Shy Guy-masken på mig. Mamma, jag måste få ha masken. Ja!
Här när vi springer runt och gör Alien-simulator så får man en ganska bra bild av hur huset såg ut inuti på den tiden. Kom, det är din tur nu. Här, sätt dig. Här är vi inne i badrummet på nedervåningen. Jag undrar om jag borde berätta mer exakt vad vi är i olika filmer. Nå min gosse, hur ser du ut i munnen då? Gapa stort, jag ska röntga dig. Upp med tungan. Upp. Dit. Nu röntgar vi, vänta. Så. Gapa. B6 och lusalt. Streptokocker B8. Den här tandläkargrejen gjorde vi efter att jag eller Per varit hos tandläkaren på Styrsö vårdcentral. Det var runt den här perioden, 95 och kanske även 96, som jag valde att laga hål utan bedövning. För jag ogillade sprutor enormt. Ganska tufft av mig som 14-åring att laga hål utan bedövning. Men idag så föredrar jag bedövning för jag är inte fobisk mot sprutor längre. Men när jag sa att jag inte ville ha bedövning så sa tandläkaren, själv har jag alltid bedövning. Därför sa jag åt Per att säga det. Ska vi ta undersöka dig lite, Gapa? Det ser ut som du har ett hål. Vill du ha bedövning? Nej. Själv har jag alltid bedövning. Jag ska kolla här inne. Ja, ge mig sixproppen. Så där, ja. Och så ge mig snoppadacken. Vad ska vi göra med nervtråden då? Den drar vi ut. Kryss 1, 3L. Jag blev stungen av ett bi i nacken också, inomhus. Jag och Joel satt i allrummet på övervåningen när jag kände ett stick i nacken. Jag visste först inte vad det var, så när jag la handen på nacken så kände jag en insekt börja surra under handflatan. Så jag for upp och kastade ner biet på bordet och drämde en bok på den. Chocken var inte själva sticket, men att känna biet i handen. Den midsommaren kom familjen Andersson på besök som vanligt. Det var ett av få tillfällen det året som jag filmade vardagliga saker. Ovetande som att jag filmar honom. Ja, det är vi ganska syn. Vad gör ni? Det ligger ett vattenfil bara. Hörru du, vad filmar du för något? Filmar dig. Nej! Vad filmar du för något? Det var lite synd om min yngre kusin Olof som ofta var utanför när jag umgicks med David och Joel umgicks med Sofia. Att vara född så långt efter sina syskon och kusiner måste varit trist alltså. Olof!
För att fördriva tiden så provade jag att filma saker med David Andersson också. Herr Berra Karlsson. Han tillverkar varmvatten. Något som vi alla undrar var det kommer ifrån. Du kan berätta lite om det, Berra? Ja, jag värmer det med kastrull och så blir det varmvatten. Men det kunde vara lite svårt för jag och David hade inte samma intressen eller humor. Du har ju själv idoler. Ja, det är då Marco Polo, Esa Keskinen, Per Gustafsson och Boal. Ja, de spelar i HV71. Han nämnde ofta idrottsmän som jag inte hade en aning om vilka de var. Glenn Hussein, som förut spelade i landslaget. Han var för övrigt back. Väldigt bra. David hade mer gemensamma intressen med min pappa än vad jag hade. Så som jazz och tv-sport. Om selektiv avel och eugenik verkligen fungerade hos människor, då skulle jag förväntas vara mer lik mina föräldrar och ha deras kvaliteter. Vad sysslar du med? Jag är bombexpert. Tillverkar du bomber då eller? Ja. Så, någonting ser de ut. Är de inte vackra? Jo visst. Jag älskar att göra bomber. Ja. Det är mitt yrke. Men hur lång tid tar det faktiskt de smäller? Ja, det kan ju ta då. Det beror på hur lång stubinen är. På den ser vi att det inte är så himla mycket kvar utav den. Och nu ska David Andersson visa hur man klipper gräs. Okej, du kan börja klippa. Men detta med elevens fria val har gjort att det är kris på skolorna. De har inte lärare anställda till alla de här grejerna som eleverna har valt. Och så blir då vanliga lärare överflödiga. Va? Men till vad då? Den går under ihop med olika klasser och sånt. Det blir ju också mer då, va? Eller olika årsklasser. Så det blir mer... Kan du prata om det här? Hur kan du swimma på nu? Swimma? Den går ju så. Men den gick ju rätt i pannan på den. Ja, det är uppe. Får vi gilla det? Nej, nu ska vi försöka av kameran. Vi ska på möten. Vi ska sätta in oss på kursbyggnaden. Jag ska stänga av kameran. Ja, det har nog gjort. Det heter golf. På svenska. Nej. För inte borska det. Nej, det är inte gulf. Gulf är något annat. Vad heter då? Var det bortdag, Andreas? Tar du med han eller? Nej. Ta det bara med klokt folk. En otäck korsspindel. Var är du? Ja. Där är du. Ja, du. Vad gör du? Här var första gången jag filmade vardagliga saker utan att det var någon särskild tillställning. Det var sommargästfamiljen som hade köpt Agges hus efter Samuels familj flyttade 91. Det luktade ofta mycket från deras grillning. Jag vet inte om de var helt kompetenta när det kom till grillning. På öarna kallade vi stadsbor för slånkar. Vilket kom från att öbor ansåg att badgästerna mest slog dank. Det vill säga latade sig och var onyttiga. Min lillebrorsa fick en fotokamera det här året. Kanske här på sommaren när han fyllde 11. Familjen Andersson bodde hos Jarl och Elsebritt på Styrse då. Så de kom över på hans födelsedag. Sedan dagen efter fyller Elsebritt år.
Så då åkte vi över till Styrsö och firade hennes 68-årsdag. Det här är inget jag minns, men det går att klura ut genom att kika på fotografierna. Det här är Jalle och Elsebritts kök. Jag undrar vem det är som sitter mellan Sofia och Joel. Det här är finrummet. Ser ut som Gittan var där. Också i köket. Här spelar vi cricket i deras trädgård. Joel började ta en massa foton lite när som helst efteråt. Överraskade folk med kameran. Jag undrar vad jag gjorde med bandspelaren där. Just det, min gamla armklocka hade gått sönder där. Så jag har lånat en tillfällig av mina föräldrar. Sedan fick jag en ny armklocka i konfirmationspresent nästa år. Som varade fram till runt 2010. Sedan dess har jag inte använt någon armklocka. Det här är Joels rum. Han hade så mycket klistermärken på dörren. Mina föräldrar har fortfarande inte lyckats få bort dem. Ser för jävligt ut. Klistermärken borde förbjudas. Jag äter frukost. Jag och Per spelar in den animerade Dino Riders-filmen. Jag kommer göra ett litet avbrott här så att de som vill se Dino Riders-filmen i sin helhet kan göra det. Medan de som inte är intresserade kan direkt hoppa fram för att se resten av 95.